Och vinnaren är ett gäng som har gjort en webbplats som till sitt innehåll visar på hur en mängd med skolämnen knyts samman för att marknadsföra en nyskapande produkt. Vinnaren är Webben för alla! Way! Här kommer hon! Så, har du, alltså, din webbplats och ditt arbete är så fascinerande att titta på, för du visar verkligen på hur entreprenöriellt lärande ser ut i grundskolan. Var kom idén ifrån? Du måste berätta. Ja, det var väl min datorklubbslärare Micke som kom med den första idén. Men sen så utvecklade jag den och satt och skissade och kom upp med lite olika prototyper. Mm. Och det är en av dem vi ser här på. Ja. Jag vet att du var på skolan på sportlovet för att färdigställa din prototyp. Mm. Är det så liksom man måste vara för att vara en blivande entreprenör, att man får jobba jämt? Jag tror det är viktigt att vara ambitiös. Men... Mm. Du kanske har förberett något du vill säga? Ja, jag vill såklart tacka Micke för all hjälp och uppmuntran under hela projektets gång. Och jag vill också tacka Bogdan på skolan för all hjälp i träslöjden med maskiner när vi byggde prototyper. Och sen så vill jag tacka mamma och pappa också för all uppmuntran. Mm. Stort, stort grattis! Strålande!